Hej och välkomna till Ntd Nyheter. Jag heter Cecilia Samuelsson. Här är våra rubriker. Vita huset ger direktiv till media för rapportering av riksrättsutredningen. Kubaner slåss för Ryssland i Ukraina. Allt fler platser runt om i USA uppmanar till att använda munskydd. Dr. Fauci är orolig för att människor inte kommer att bära munskydd. Brittisk parlamentsforskare har gripits misstänkt för spioneri för Kina. Ntd delar ut guldpriser för spektakulära danser. Vita huset ber media att vara kritiska till riksrättsutredningen mot president Biden. Vita huset skickade en promemoria till media där man uppmanade att citat öka sin granskning av republikanerna i representanthuset för att ha startat riksrättsutredningen baserat på lögner. Slutcitat. I brevet från Vita husets talesman Ian Sam står det att det inte finns några bevis mot Biden och att riksrättsutredningen är utan grund. Brevet har väckt oro eftersom det verkar uppmana nyhetsbyråer att följa ett redaktionellt direktiv från Vita huset. Brevet skickades ut den 13 september till toppchefer på stora nyhetsbyråer som New York Times, Fox, CNN och nyhetsbyrån AP. Detta sker efter att representanthusets talman Kevin McCarthy tillkännagav riksrättsutredningen den 12 september. Den syftar till att undersöka president Bidens engagemang i sin sons affärer och ifrågasätta frågan om inflytande. Var president Biden inblandad i sin familjs tvivelaktiga affärer? Republikanerna i representanthuset menar att det är möjligt. De säger att bevis som avslöjats i utredningen av presidentens son tyder på detta. Representanthusets talman Kevin McCarthy har inlett en riksrättsutredning mot president Joe Biden. För ytterligare analys av Bidens riksrättsutredning talade Tiffany Meyer på Ntd Evening News med en tidigare federal åklagare och offentlig försvarare. Kash Patel, thank you so much for joining us. Great to have you back on the show. Thanks for having me. Now, a White House spokesperson has pushed back, saying, quote, House Republicans have been investigating the president for 9 months and they've turned up no evidence of wrongdoing. To begin, why do you think Leader McCarthy is launching this inquiry now? Well, that's a slightly complicated answer from my perspective. So having been both a public defender and a public federal prosecutor, I don't think in the 1,000+ criminal cases I ever handled that a criminal that I either defended or prosecuted basically said, here, I did it, here's my crime, and here's all the evidence. What criminal masterminds do is they cover up the crime, and usually how they get caught is not the underlying crime itself, but the cover-up. So when Democrats say that there's no evidence, I have to point them to the $20 million of funding from the CCP cutout affiliates in the Ukraine, from the meeting at Cafe Milano that Vice President Joe Biden had with the mayor of Moscow's wife a week after she sent his kid $3 million. This is evidence of money moving for business-related activities. And now we know Joe Biden was, as vice president, on the phone with Hunter's business associates working these deals. So that is a tremendous amount of evidence. And I think Speaker McCarthy, it ties into his decision making. He had to move forward with the mountain of evidence to actually get the documentation from FBI and DOJ that Wray and Garland have stonewalled from these committees. And now there's also been pushback even on the conservative side. Actually, with the National Review, there was a op-ed calling this impeachment inquiry just but unwise. What's your take on this? Look, I think from a political standpoint, I understand why they want to impeach Biden. I have always said, and I still say this, that the impeachment of Wray and Garland would be of more value to the American people because they have created this two-tier system of justice. They have allowed for Hunter Biden's sweetheart plea deal. They have allowed for the cover-up and the corruption, and it's not the first instance. Not to mention our top 2 law enforcement officers, Wray and Garland, have come into Congress under oath and lied. And they have failed to turn over documents that have been lawfully subpoenaed by members of Congress and should be held in contempt of Congress. And so I think those two would be a better result for the American public so we can see the documents, force their testimony, and understand why they've lied and covered up for all these years.
I think a lot of the documentation will lead to Joe Biden. And so the impeachment, I think, of him is more political than it is substantive in some sense. But so I can somehow understand why others out there are saying things like that. My preference would have been Ray and Garland first. And Cash, speaking of the American public, if we look at history here, there have been 3 impeachments of U.S. president. We had Andrew Johnson, Bill Clinton, and of course Trump. None were convicted. What is the impact on the American public with these impeachments? Well, one, it's a huge expense, and it's a taxpayer-funded investigation, as is any activity by the United States government. 2, the world's eyes will be on this impeachment. So my advice to anyone who takes up this impeachment mantle seriously is utilize it not to advance a political headline, but to garner the information that the American public needs and the world needs to adjudicate this matter. Because this matter is not going to be resolved in the Senate. We know it's not going to result in a conviction. The votes aren't there. Even if you find this quote-unquote smoking gun in the videotape of the fraud and criminality. What the American public needs to see is why the FBI and DOJ have covered up, redacted their corruption in this case, why they sideline IRS investigators after 5 years, why they offered Hunter Biden a deal that is unlawful under DOJ regulations. These are the types of questions Americans want to know, because it doesn't apply to them directly, but what they want to know is, why is our leadership, why is our law enforcement community allowing a 2-tier system of justice, and am I next? I want to zoom in on this potential political fallout, especially after the impeachments of President Trump. Are we just going to be starting to see impeachments when each house or party is in power? And that's a great point. That was the slide that we talked about when President Trump was impeached not once but twice, and now here it's ironic that you have the other side saying, Chuck Schumer particularly saying it's a witch hunt, which is an interesting use of the phrase for people who want to launch an investigation. And then you'll have the pundits and naysayers saying, well, it's just a political hatchet job. And that is a detraction for Americans, and it's a detraction for the work of Congress when Congress has outstanding work like funding the government to do. And people have said, why is Congress issuing subpoenas and not enforcing any of them? But if you're a Donald Trump supporter, they're enforced against you and you're sentenced to prison. People are tired of this disparate system of justice. And right now, the DOJ and FBI are leading the charge in creating that alternate system of justice. So they can't possibly investigate themselves. So the frustration is, why isn't Congress restoring our sense of justice to America? And I don't know that they will through this impeachment process. We'll see. And now, switching gears a little and zooming in on Trump, there's been another attempt this week in Minnesota to remove Trump from the ballot in 2024. That's citing the 14th Amendment, which says anyone who engages or aided in insurrection can't run for office. Could this actually succeed in removing Trump from the ballot? No. The Constitution and the 14th Amendment are federal law of the United States of America. No state secretary of state can come in and utilize that amendment to bar anyone from running for any office, let alone the presidency of the United States. That's the black letter law. Now, turning to the federal courts and the Supreme Court that interpret things like the 14th Amendment and our constitutional amendments, there is not one single case that interprets that amendment to allow for that activity to occur. To me, this is just a politicization and a continued weaponization of justice, and it's the next iteration of how are we going to get Trump. If it's not the indictments, it's going to be the 14th Amendment. If it's not the 14th Amendment, we tried to use it, remember the 25th Amendment, which didn't apply then, to say he was somehow incapable of doing the job and they wanted to wear a wire against him. That would have also been unlawful. They'll come up with something else. The folks that want to sideline Donald Trump, in my opinion, aren't going to stop. This isn't the last we're going to see of it. But when you have folks like Alan Dershowitz come in and actually tell you what the law is on the 14th Amendment, who's no fan of Donald Trump, I tend to believe those credible folks. Kash Patel, thank you so much for your time. Hey, thanks so much for having me. Have a great day. Tidigare rådgivare till Trump dömdes den 7 september för att ha vägrat att följa en kallelse från kongressen. Här är detaljerna. Peter Navarro, tidigare rådgivare till president Trump, förklarades skyldig till 2 fall av ohörsamhet mot kongressledamöter den 7 september. Han verkar inte reagera när domen lästes upp. Navarro är den andra av Trumps topprådgivare som har förklarats skyldig till detta.
Förra sommaren förklarade Steve Bannon, en tidigare strateg för Trump, skyldig till samma anklagelser. I Navarros fall handlar en av åtalspunkterna om att han inte har gett representanthusets särskilda utskott de dokument som de begärde under sin utredning av intrånget i Kapitolium den 6 januari. Den andra är för att inte dyka upp och vittna. Här är Navarro efter domen. What's so remarkable about this case is that even as the Department of Justice was bringing this case, they had a policy for more than 50 years that says people like me, senior White House advisors, alter egos of the president, cannot be compelled to testify before Congress. Absolute. Yet they brought the case. Varje åtalspunkt kan ge upp till 1 års fängelse och böter på upp till 100 000 US-dollar. En förhandling för att fastställa hans straff är planerad till den 12 januari 2024. Navarro sa att han kommer att överklaga. Den tidigare FN-ambassadören Nikki Haley har kommit upp jämsides med Floridas guvernör Ron DeSantis i en viktig presidentvalsstat. Här är mer information om kandidaten och hennes kampanj. En opinionsundersökning i New Hampshire utförd av NMB Research visar på dött lopp mellan Nikki Haley och DeSantis. En annan opinionsundersökning från CNN som publicerades den 7 september visade att Haley slog president Joe Biden i det allmänna valet med 7 poäng. Haley var den enda republikanen som var favorittippad framför president Biden i ett hypotetiskt val. Den tidigare FN-ambassadören var tillsammans med den inflytelserika konservativa gruppen Moms for Liberty värd för ett town hall-möte i New Hampshire denna vecka under parollen Parents in Charge. Moms for Liberty-medgrundaren Tiffany Justice kallade tvåbarnsmamman för en förkämpe för mammor och pappor. Haley lovade under evenemanget att respektera grundläggande rättigheter för föräldrar om hon skulle bli vald. När det gäller utrikespolitik säger Haley att hennes åsikter präglas av att hon är gift med en militär. I motsats till några av sina republikanska medkandidater stöder hon ett fortsatt betydande militärt stöd till Ukraina och fruktar en dominoeffekt om Ukraina faller. If Russia takes Ukraine, then Poland and the Baltics are next, and then we are in war because those are NATO countries. Den tidigare FN-ambassadören anser att frukterna av en seger för Ukraina skulle sträcka sig långt bortom Europa och Ryssland. Because China's watching. And if Ukraine wins, it sends the biggest message to China not to go into Taiwan. Haley säger att både Ryssland och Kina fruktar en stark militär. We need to build up our military so strong that they never want to touch it. We need to let China know that they'll be hell to pay if they touch Taiwan. Men Haley skriver inte ut en blankocheck för stöd till Taiwan. Hon kvalificerar dessa uttalanden genom att säga att USA kommer att försvara Taiwan på samma sätt som USA försvarar Ukraina. Om Trumps juridiska bekymmer hade Haley detta att säga. He's been charged. He has the right to defend himself. I trust jurors to go and listen to the information and make that decision. Let's let that fall out. Haley säger att de kommer att rösta på vem som än blir republikanernas kandidat, vilket enligt henne kommer att vara bättre än en president som Kamala Harris. But I trust the American people that they're going to vote for the right person. I think it's going to be me. I don't think they're going to vote for someone who's been convicted of a serious crime. So let's wait and see what happens. Haley har ytterligare en stor möjlighet att locka fler anhängare i och med den andra GOP-debatten. Den är planerad till den 27 september. Donald Trumps förbrytarfoto kallat mugshot fortsätter att få uppmärksamhet. Hans kampanj tillskriver det en kraftig ökning av donationer och försäljning av produkter. Trump-kampanjen säger att de har samlat in över $9 miljoner sedan förbrytarfotot, ett så kallat mugshot, togs. Det innebär att kampanjen har samlat in över $20 miljoner i augusti. Över 36 000 mugshot t-shirts har sålts som har inbringat över $1,7 miljoner. Cirka 24 000 mugshot kaffemuggar inbringade över $850 000
och nära 9000 affischer såldes för $350,000. Trump-kampanjen säger att medlen inte kommer att användas för att täcka rättegångskostnader och att de är öronmärkta för politiska aktiviteter och kampanjaktiviteter. Ett oväntat avslöjande kommer från Kuba. Myndigheterna har avslöjat en människohandelsliga som skickar kubaner att slåss för Ryssland i Ukraina. Kubanska myndigheter har avslöjat en internationell människohandelsliga. Offren skickas utomlands för att strida för Ryssland i kriget mot Ukraina. Det framgår av ett uttalande som kubanska myndigheter publicerade den 4 september. Kubas utrikesdepartement sa: Kuba är inte en del av kriget i Ukraina och Kuba kommer att agera mot människohandel som syftar till att rekrytera kubaner som legosoldater. Kubanska statliga medier la till detta. The Interior Ministry detected and is working on the neutralization and dismantling of a human trafficking network. Kuba sa att de redan hade börjat åtala fall där deras medborgare hade tvingats att strida i Ukraina. En kubansk medborgare gav sin syn på saken. Cuba is against all illegal human trafficking. People said it was to send them to war in Ukraine. The Cuban revolution is against that. Och om det stämmer skulle det kunna betyda att Ryssland har svårt att rekrytera folk från sina egna medborgare. Men varför Kuba? Ryssland har sedan länge politiska band med det kommunistiska Kuba och kubanska medborgare migrerar ofta till Ryssland för att få ekonomiska möjligheter. Fler och fler platser runt om i USA uppmanar till att använda munskydd. Dr. Anthony Fauci säger att han är orolig för att människor inte kommer att följa rekommendationerna om munskydd. Regioner runt om i USA förespråkar användning av munskydd för att stoppa spridningen av covid-19. Detta sker efter en liten ökning av antalet sjukhusinläggningar och då en ny variant som kallas BA286 visat sig. Uppgifter från USAs nationella folkhälsomyndighet CDC visar att antalet sjukhusinläggningar stiger, men antalet är fortfarande mycket lägre än i februari. New York Citys tjänstemän bad invånarna att använda munskydd under Labor Day-helgen. Morris Brown College i Atlanta har infört en 2 veckor lång begränsning av sammankomster. Lionsgate Studios i Hollywood har återinfört munskyddskrav för vissa kontorslokaler och vissa sjukhus återinför munskyddskrav. Den tidigare medicinska rådgivaren i Vita huset, Dr. Anthony Fauci, berättade för CNN att han inte kan säga hur många fler sjukhusinläggningar vi kommer att se på grund av den nya varianten. Han säger också att han är orolig för människors reaktion på munskyddsrekommendationer. As you know, this is a very unpredictable virus has shown us that over the last 3.5 years. I am concerned that people will not abide by recommendation. Fauci utfrågades sedan om en granskning som publicerades i slutet av januari på Cochrane Library. Enligt den fanns det inga bevis för att munskydd minskar spridningen av covid-19. Yeah, but there are other studies, Michael, that show at an individual level for individual. When you're talking about the effect on the epidemic or the pandemic as a whole, the data are less strong. Han sa att på individnivå kan munskydden fortfarande hjälpa till att skydda någon. Just nu har inga federala munskyddskrav eller andra rekommendationer inrättats. Fauci säger dock att han hoppas att om rekommendationer återkommer att människor kommer att följa dem. Samtidigt talade Dr. Deborah Birx, tidigare covid-19-samordnare i Vita huset, om kraven i en intervju med Newsmax. 4 years in, we don't need to mandate. We need to actually empower people with the information that they need for themselves and their families, because every family is different. Samtidigt som Dr. Birx avrådde från kraven berömde hon covid-vacciner baserade på mRNA-teknik som hon säger kan hjälpa till att skydda människor. En oväntad upptäckt i Storbritannien. En brittisk parlamentsforskare vid namn Chris Cash är nu gripen misstänkt för att ha agerat spion åt Kina. Enligt The Times är den 28-årige britten inte etnisk kines. De brittiska lagstiftarna uppmanar nu premiärministern att bli tuffare mot den kinesiska regimen. The whole house is rightly appalled about reports of espionage in this building. Rishi Sunak utsätts för påtryckningar att säga att Kina är ett hot mot den nationella säkerheten. Det sker efter att en parlamentarisk forskare gripits misstänkt för att ha spionerat för Peking. Premiärministern konfronterade Kinas premiärminister Li Chang under G20-toppmötet i Indien i helgen. I was emphatic with Premier Li that actions
which seek to undermine British democracy are completely unacceptable and will never be tolerated. Enligt The Times greps den påstådda spionen i mars och arbetade för China Research Group. Han sa att han är helt oskyldig i ett uttalande som publicerades av hans advokater. En annan arbetare i 30-årsåldern i brittiska underhuset greps också. Forskaren rapporteras ha kopplingar till seniora Tories inklusive Tom Tugendhat och utrikesutskottets ordförande Alicia Cairn. Tugendhat uppges inte ha haft någon kontakt med honom sedan innan han blev säkerhetsminister i september förra året. Den brittiska regeringen vägrade att beteckna kommunistkina som ett hot på måndagen. Trots att parlamentets forskare gripits betecknade Peking anklagelsen som illvilligt förtal. Nu närmast kommer vi ge er en analys av spionanklagelsen mot Kina i brittiska parlamentet och vad den betyder för Storbritannien. Ntd's Malcolm Hudson talade med vd:n för Henry Jackson Society for Insight om det. So you mentioned that the alleged spy is a Westerner, is British, rather than being Chinese. So do you think this could be an overlooked security factor when vetting for government staff? Yes, most definitely. I think what we've got here is, if you like, the evolution of tactics, which is understandable from the Chinese front. You want to find whoever you can who is the least likely person to be suspected of working for you, and then insert them where you can. So obviously, trying to reach out to Western nationals in Western countries is a sensible approach from the Chinese espionage point of view. But it does, of course, remind us that we have to be vigilant against every sort of possibility of Chinese or indeed other country infiltration. And just finally, so Rishi Sunak appears to be taking a softer stance against China since he's been leader. So originally he was, during the leadership campaign, he was saying he would label China a threat, but he's now backed down from them and called them a systematic challenge, I believe. So do you think that this revelation would be a wake-up call to him? Yeah, I hope it's a wake-up call, because I think what it should show is that whatever posture the British government might put out to China, China has one posture towards us. They view us as a rival, they view us as perhaps a threat to them, and they are determined to gain whatever advantage they can in their dealings with us by using whatever methods are available to them. Totalt 12 guld för spektakulära framträdanden av klassisk kinesisk dans. Ntd's 10:e tävling i klassisk kinesisk dans avslutades den 11 september. 51 deltagare från junior- och vuxenklasserna gick vidare till finalen efter intensiva kval- och semifinalrundor. De tävlande porträtterade historiska karaktärer med anmärkningsvärd precision, kombinerade graciösa rörelser och hisnande tekniska färdigheter, vilket framhävde skönheten i klassisk kinesisk dans och lämnade publiken djupt imponerad. Bernardo Scheinberg, en 91-årig pensionerad läkare i publiken, uttryckte sin beundran. I love not only the dance itself, but the meaning that the dance represents. Really, because it made me feel that I was seeing something that I never saw in my life and that I was loving. The form and the movements make women look more graceful and men more masculine. I have only half Chinese. I grew up in America, so for me, having something like this where I get to see real traditional Chinese culture is very meaningful to my heart. Årets tävling är den största någonsin med 140 deltagare som tävlade under 4 dagar. I slutändan fick totalt 51 tävlande utmärkelser, varav 12 guld, 10 silver, 13 brons och 16 hedersomnämnanden. More and more young people are learning classical Chinese dance, and what these contestants reflect are the true values of pure goodness and pure beauty, which our competition advocates. De prisbelönta deltagarna delade med sig av sina tankar och tackade tävlingen för att den erbjuder en internationell plattform för likasinnade dansare att föra vidare den djupgående traditionella kulturen i Kina. I still have so much to learn. I feel like I'll never be able to grasp the full meaning and essence of Chinese culture because the history is too long.
Participating in this competition is a significant breakthrough for me. This year, I feel the biggest change is in my mindset. In the past, I may have been more impatient, but now, with stage experience, I know how to overcome challenges as soon as I step on stage. Syftet med tävlingen är att öka det kulturella utbytet och främja den rena, goda och vackra traditionella danskonsten. De tävlande delar denna passion och stöder varandras utveckling. Participating in this competition is to promote the beauty of Chinese traditional culture and Chinese classical dance, as well as the values of purity, goodness, and beauty. I also hope to enhance my understanding of dance and improve myself. And especially on this path of dancing, right? Whenever you throw things in like, a dance test or a rehearsal or a dance competition, all these things help you push you up more and more and improve. Söndagen bjöd också på ett uppträdande av 15 tidigare guldpristagare. De demonstrerade den sedan länge försvunna danstekniken. Kroppen leder händerna och höften leder benen. Den lärdes ut av DF, den konstnärliga ledaren för Shenyun Performing Arts. Publiken bröt ut i applåder och jubel när de nådde evenemangets höjdpunkt. Efter årets tävling kommer de tävlande att fortsätta att finslipa sina färdigheter och sin konstnärlighet inom klassisk kinesisk dans. Tack för att du har tittat och på återseende.